Den här filmen, den är... Spännande. Nej, jag tänker på så att det görs inte såna här filmer längre. Svartvita filmer? Nej, alltså så här, de finns inte ens. Stumfilmer? Nej, alltså tänk dig när det kommer något nytt. En originell film? Ah. It's What's Inside är skriven och regisserad av Greg Jardin. En gammal vän dyker upp på en fest inför ett bröllop med ett spel och massa gamla intriger kommer till ytan. Jag vet inte om det har försvunnit ur liksom det dagliga språket, men förut när man pratar om så här Netflix-filmer så pratar man egentligen om filmer som höll en relativt låg kvalitet jämfört med biofilmer. Men det har typ försvunnit. Du och jag använder inte ens det längre. Nej. Det som är lite kul med Netflix-filmer är att de bara så här, pop. Från ingenstans. Sen är de där och sen bara tittar alla på dem. Ja. Jag hade aldrig ägnat den en tanke om inte du hade sett den. Jag hade hört att den här hade delat publiken och kritikerna. Kritikerna gillade inte den, publiken gillade den. Så då blev jag lite nyfiken. Vad är det för typ av film? Då passar det oss. Det gör ju det. Vi måste ju ändå kolla själva för att avgöra vad som är vad. Och jag tycker mig känna att vi är någonstans mellan kritiker och publik. Det skulle jag nog säga. Ibland så blir ju vi publik. Det blir så här är jättekul. Det behöver inte vara liksom en Oscarsfilm. Liksom. Det är bara så här underhållning. Top Gun Maverick är ett exempel på det. Ja. Men ibland så blir vi kritiker. Ja. Och det är när filmer försöker göra någonting som de inte är kapabla till att göra. Exakt. Nej, men du sa att den här filmen, den här filmen sa du. Du nämnde ingenting så som vi alltid gör. Det är bara film, okej. Jag var lite osäker på om vi skulle recensera den. Ja. Sen så sa jag så här, Sebbe, kolla in den i alla fall. Bara checka. Men då blir jag så här, jag vill inte titta på film som vi inte ska recensera. Nej, jag vet. Det är slöseri med tid. Alltså vi tittar ju så otroligt mycket på film och serier och allt möjligt utanför den här kanalen också. Så att när du kommer med någonting som är så här, ska vi? Då är jag så här, bestäm dig. Nej, men det blir ju ofta så att jag och min sambo kompromissar fram en film som vi kollar på. Och sen så kan den ibland vara något. Och då kanske jag säger till dig. Ja, och det behöver inte betyda att det är bra. Nej. Det är bara så här, det här kan vi diskutera. Ja. Och den här filmen går att diskutera. Absolut. Jag var jättenyfiken på vad du skulle tycka om den här filmen. Ibland vet jag ju på förhand. Liksom. Men ibland så vet jag inte alls. Men i det här fallet så jag var liksom helt blank. Jag hade ingen aning om vad du skulle tycka om den här. Nej. Och jag sa inte vad jag tyckte. Det kommer. Ja. Men först ska vi prata lite om vad den handlar om. Ja, det är ett gammalt kompisgäng som samlas inför ett bröllop. En av dem ska gifta sig och de vill ha en sista kväll där de liksom har en hejdundrande liten privatfest, måste man ändå säga. En sista natt med gänget helt enkelt. Och en väldigt, väldigt gammal bekant dyker upp som de inte har sett på jättelänge för att det hände saker för med honom. Han liksom försvann lite grann. Yep. Han har med sig någonting. Yep. En uppfinning som gör att de byter kroppar med varandra. Hjärnan, personligheten, sinnena byts. Som att så här, Sebbes hjärna går in i min kropp och min hjärna går in i Sebbes kropp. Vi byter bara plats helt enkelt. Och då kan det ju hända lite konstiga saker. Ja, det kan hända intressanta saker. Och det jag gillar som händer i den här filmen, det är att de börjar spela ett spel. Ja. Många människor där ute har kört något spel som kallas för typ maffia. Man ska lista ut vem mördaren är egentligen i gruppen. Men i det här fallet så ska de lista ut vem som är inne i vems kropp. Ja. Så de spelar ju den kroppen de är i. Ibland lyckas de inte och försöker vara någonting annat. Det är intressant att se hur skådespelarna får spela karaktärer som typ spelar karaktärer. Vilket kan bli lite rörigt. Alla de här människorna har ju känt varandra i väldigt många år. Och de är tajta, hela gruppen. Så att om det är någon som kan spela någon annan i gruppen så borde det ju vara de här personerna. Men de har gjort lite saker för att göra det lättare för oss. Bland annat när de har löst vem som är vem så har de ett kort på den personen som det egentligen är tejpat på bröstet. Och vi får se ibland i ett filter vilka de egentligen är. Ja. Så att det känns rätt skönt ibland att okej, jag behöver inte tänka för mycket nu. Utan jag får faktiskt veta vilka de är. All den här pedagogiken Sebastian pratar om behövs. För att den här filmen är väldigt hysterisk. Ja. Den går i ett. Det klipps väldigt snabbt. Ja. Det är väldigt många olika kameravinklar, det är färger, det är ditten och datten och man måste hänga med hela tiden. Och det är, jag tänkte hela tiden, det här är en klockren film för den generationen som växer upp med TikTok. Ja, det var det första ordet jag skrev ner om den här filmen. TikTok-film? Nej, hysterisk. Jag har bokstavligen har jag hysteriskt nedskrivet i min mobil. Ja, titta, hysterisk.
hysterisk på den. Jag förstod det. Jag blir stressad av den. Det är liksom så här, om man är lite stresskänslig som jag är ibland så kan den påverka en negativt. Så jag vill liksom försöka stänga av delar av min hjärna för att slippa stressen och ändå försöka hänga med i filmen. Ja, för precis. Det blir ju den man vill stänga av, men handlingen är ju så pass intressant att jag vill följa med och då blir det jobbigt att stänga av de där delarna. Ja, jag vet. Ja. Någonting som jag tyckte var lite jobbigt att titta på, det var att det här går lite tillbaka till den typen av film jag trodde var helt borta. Och det var när typ 25-åringar spelar 15-åringar. Nu är det ju inte så. Nej. De är ju typ 25-åringar. Men de beter sig som 15-åringar. Och jag förstår ju varför. För att de ska spela överdrivna karaktärer så att vi lättare kan förstå vem som är vem. Ja. Men under hela filmen så att jag tänkte det här hade kunnat göras lite bättre med en mer vuxen take. Jag hade ju väldigt gärna velat som publik få själv lista ut vem som är vem. För då hinner man inte. Nej. Det liksom går i ett och de byter mellan liksom scener och byter mellan karaktärer och sen så säger de vem som är vem. Ja. Man bara okej, shit. Tänk dig om Christopher Nolan hade gjort den här. Gud. Förstå, det är nästan en Nolansk idé här. Den är väldigt cool sci-fi. Jag vill inte skrämma bort folk som inte gillar sci-fi för det är inte en sci-fi-rulle. Men den har en sci-fi angle på den. Liksom att byta ut hjärnor med varandra i princip. Men som gör det hela väldigt intressant. Ja. Väldigt originellt. Det är otroligt sällan vi ser en sån här originell idé. Ja. På samma sätt som du bjöd in mig till att kolla på den här filmen. Med ett sånt här, jag vill höra vad du tycker. Så tycker jag också ni kan titta på den här filmen. Den är inte ett mästerverk. Det är intressanta idéer och det är en del hysteri. Ja. Och en del dåliga skådespelarinsatser faktiskt, men i det stora hela så tar det inte bort min rekommendation heller. Den är 1 timme och 45 minuter lång och finns på Netflix. Ni kan alla se den. Och på tal om Netflix-film så har vi även recenserat filmen Strul. Men innan ni går och kollar på den recensionen så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Now that's a wrap.